Tjena, hej, Youtube-mannen, det är jag, just det. Vanligt namn är Timmy Carl Bertilsson, 1995. Just precis, just det. Nu är det bara kort video nu, skulle jag säga. Idag är jag vardag här nu, just det. Idag är tisdag. Datum är 20 augusti fortfarande. Just det. Jag filmar i vloggen först idag. Just det. På onsdagen. Då är musikvideo då. Just det. Är det bara så? För mig bara. Ja. Nu har jag ändrat menu om er map. Timmys map. Om det. Ja. Jag har sparat om alla gamla listor jag har. Men jag vill ha jag vill vara öppet fönster till för listorna. Listan jag vill ha. Kan man säga öppet lista. Istället för mig. Ja. Är det bara så? För mig bara. Ja. Jo, det betyder att nu har jag lovat min tjej, flickvän Karin. Hon vill ringdagen med mig hela tiden. Ikväll och grupp 1 också. Om nu. Vill prenumerera på min kanal och klicka alla länkar till studio till mig. Just det. Och ett till. Skriv och kommentera mycket mer kärlek. Ett par. Ni kan skriva till mig. Just det. Och ett till. Livet också. Ni kan skriva om det. Bara så. Och tryck på tumme upp. Och ringklockan. Missa inte om alla nya video kommer då. Just det. Det här videon nu. Som jag filmade. Det måste jag lägga ut på sen. Efter har jag musikvideo. Då. Det är bra. Snart blir det här snart. Då är jag hjärnet bara. Det betyder jag. Kollat alla mina tittarna. Just det. Nu måste ni få titta det här. Massor nya video. Ni kan titta på det. Alla mina älskade tittarna, just det. Nu har ni så kul vardag med er allopa mina älskade våra tittarna, just det. Youtube-vänner, just det. Nya vänner bara. Ja, just det. Förlåt mig. Nya bara. Just det. Och jag älskar dig, Karin. Från min flickvän. Ja. Puss allopa. Puss med dig älsklingen Karin. Ja. Puss.